Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Adam Johansson, det är hemmamatch på söndag igen. Åtvidaberg står för motståndet. Hur går tankarna där? Nej, det är match vi måste vinna. Så det är väl så. Nu när vi förlorar mot Malmö så är det än viktigare att vinna den matchen. Så vi måste ha 3 poäng. Om vi tänker för dig själv nu, du har varit vänsterback och högerback och så vidare. Hur har det varit för dig så att säga? Jag har väl varit väldigt lite högerback kan man säga. Och var 30 minuter eller någonting. Det är klart att jag hellre spelar som högerback. Men nu har det varit som det har varit, mycket skador och liknande. Och då har jag fått spela vänsterback och det har väl känts helt okej ändå. Det känns bättre och bättre för varje match på något sätt. Det är lite annorlunda och det tar ett tag innan man liksom vänjer sig. Men det funkar helt okej. Uttagen i landslaget igen nu, vad betyder det för dig? Nej, det är ju jättekul. Det är en jäkla bonus och det är ju ett bevis på att man har spelat bra. Så det känns kul. Men det är inte som vänsterback va? Nej, det hoppas jag inte. Det hoppas jag inte. Söndagen åt Åtvidaberg, vad måste fungera i ert spel här nu för att det ska bli 3 poäng och komma tillbaka i vinnande spåret? Jag tycker vi måste ha lite bättre anfallsspel kanske än vad vi hade senast mot Malmö. Vi blev lite väl tillbaka tryckta och kom lite långt ner i banan och hade ganska dålig kvalitet tycker jag i vårt passningsspel och sådär. Det måste bli bättre för den matchen kommer vi förmodligen att föra på ett helt annat sätt. Så där måste vi bli bra mycket bättre. Just nu är vi 6 poäng bakom Malmö, men det är många matcher kvar. Hur ser du på tabelläget? Nej, men det är inte alls en omöjlighet att plocka in det tror jag inte. Samtidigt så klart att man hade ju hellre haft 6 poäng mer än nu som det är nu, 6 poäng mindre. Men jag tror inte det är någon omöjlighet att komma igen. Det händer mycket och jag tror att vi kanske haft lite svackare. Det känns som att vi ändå har en ganska god trend, förutom Malmö-matchen så var en ganska god trend. Lasse Wiberg, det blev förlust senast mot Malmö. Hur har tankarna gått efter den matchen? Ja, men det har väl varit sån lite, man får inte vara för negativ efter den förlusten. Jag tycker Malmö var bra och vi var inte helt där, så får man inte något med från Swedbank-stadion. Så ja, det är så vi har tänkt, men generellt så måste vi stanna kvar i serien och det är det som vi har fokuserat på framåt åt Vidaberg. Hur har veckan varit nu här hemma med träningarna och så vidare? Ganska okej. Okay. Det har ju varit U21, någon har varit borta med U21 laget, jag tror det var onsdag. Så det har varit sån, inte så många på planen, men det har varit bra känsla att komma tillbaka i den pick-känsla som vi ska hitta mot Åtvidaberg också. Hur tycker du själv har gått för dig själv här nu, de här matcherna som har varit? Ja, men det är väl okej. Okay. Det kanske var godkänt i de mesta matcherna, men jag går ju inte bara för att få godkänt, så jag tror det kan bli bättre. Så det är det som jag hoppas på. Nu är det Åtvidaberg hemma på Gamla Ullevi på söndag. Hur går tankarna inför den här matchen? Nej, jag har ju inget koll på de svenska andra svenska lag, så vi fokuserar, eller jag i alla fall fokuserar mer på oss som lag och mig själv, men det måste ju vara 3 poäng och vi ska tillbaka vinna matcher och innan Malmö hade vi vunnit 4 matcher i rad, så det ska vi göra igen nu.